alltså det. Jag har precis kommit fram till Tidaholm och så har jag fått reda på att Karina och hennes man Leif, de är redan inne i butiken och jag ska överraska dem med 100 000 kronor i mat. Häng på! Alltså, det har blivit så dyrt. Fruktansvärt dyrt. Eller hur? Det är jättedyrt nu. Ja, visst, jag måste verkligen säga det. Jag tycker det är... kostar väldigt mycket att handla mat nu för tiden. Tycker inte du att matpriserna har stigit? Karina? Ja, som jag skjutar på den här så får jag inte mycket. Nej, det är ju så. Ja. Vad skulle du säga om jag säger att jag har rest från Göteborg för att hälsa på dig här i Tidaholm, ja, och säga att du har vunnit mat till ett värde av 100 000 kronor? Ja, det är klart det vore bra. Det har du. Ja. Du har vunnit det. Nej. Jo. Är det det? Nu kan vi kasta på hur mycket mat var det du vill. 100 000. Oj. Vad hade du tänkt äta ikväll? Ja, varma mackor. Nu får du bjuda på fest. Shoppa loss nu! 100 000! Kom igen, ring och handla! Hej! Hej! Du har vunnit 100 000, så det är bara att passera. Tack! Grattis! Tack!